Ja, jag skulle kunna rada upp, som jag sa tidigare, en massa namn på det som vi nu ska prata om. Men vi har faktiskt valt ordet bajs därför att det är någonting som alla gör. Vi alla människor har gemensamt, och ändå är det så mycket tabu, i alla fall i vår tid. Vi ska titta under veckan också på historiken. Där är det inte lika tabu. Men idag, eftersom det är doktorerna, så tyckte jag vore spännande att titta på den forskning som finns. Och den är väldigt speciell. Man kan nämligen ta en annan människas bajs, transplantera in det i den person som har en sjukdom eller problem och byta ut hela tarmfloran. Och det här är anledningen till att vi har en mixer här. Fredrik Bäckhed, du är här igen, professor i molekylär medicin. Har ägnat dig åt bajs i hela ditt yrkesverksamma liv. Du har också rankat som en av de mest talangfulla 100 svenskarna av Veckans Affär. Lite kul att man uppmärksammar din talang där med bajsforskning. Alltså det här är också Johan förstås som är kvar här, som också har hållit på med forskning på barn just när det gäller tarmar och bajs. Alltså det här är intressant därför att det väcker så mycket känslor. Det måste ju du ha stött på hela tiden som håller på så mycket med det här. Ja, absolut. Det finns ju hur många roliga skämt som helst man kan dra om min forskning, va? Men det är ju någonting också som människor i allmänhet kan relatera till på ett väldigt enkelt sätt. Alla gör det som du säger. Alla vet hur det kan vara om man har en vinterkräksjuka eller någon diarrésjukdom. Och många vet ju vad en bakterie är. Man kan förstå att lite beroende på vad du äter så kan du ändra dina bakterier. För de äter ju också samma saker som vi äter. Och det som hände för ungefär 10 år sedan, det var att vi upptäckte att möss som saknar bakterier utvecklar inte fetma. Och då blir det ju spännande när du får en sjukdom som blir vanligare och vanligare i hela vår värld. Och då att du hittar en ganska enkel koppling till någonting vi känner till vad det är. Och jag tänker också på, ditt område är ju forskning kring barn och tarmsjukdomar och antibiotikaeffekt och så. Men det är så, det är också så att barn som föds med kejsarsnitt, de har mer fetma än barn som föds vaginalt. Ja, om man tittar i stora populationer så är det så att om man jämför barn som har fötts med kejsarsnitt eller vaginalt, så är det att de som är födda med snitt, de har tenderat att ha ett högre BMI senare i livet. Men då vet man inte riktigt varför. Och en anledning kan ju vara att de har en annan tarmflora. En annan kan vara att oftast har deras mammor i sin tur övervikt. Och det kan ju också då leda till att övervikten är ärftlig. Men sen är det ju så att ett barn som föds vaginalt ligger med näsan och mun, ansiktet ner mot mammans anus ofta när det kommer ut. Och får i sig mammans bajsbakterie. Ja, precis. Så att, och vad händer då? Du får ju den första koloniseringen av bakterier som antagligen ganska väl passar dina gener. Mm. För du har ju hälften av dina gener kommer från mamman. Och då ser man det att de som föds vaginalt, de har en tarmflora som liknar den som sin mamma. Medan de som föds med kejsarsnitt har en tarmflora som liknar mer hudbakterier och bakterier från omvärlden. Och det kan spela en avgörande roll i livet senare? Man tror det, men tyvärr så har man, i många studier samlar man urin och blod. Man har inte alls varit lika duktig på att samla avföring. Men vi ska ju verkligen sikta in oss på det nu hela veckan. Och vi ska börja med att du ska få berätta hur en sån här bajstransplantation går till. För att det är rätt läbbiga bilder. De är från Holland. Mm. Och det förs i Europa, i alla fall i de försök som du och holländska forskare gör, in genom näsan, va? Ja, precis. Och där, nu ska du mixa till en bajscocktail här. Du får visa hur man gör. Det är faktiskt... Det är väldigt, väldigt enkelt, ja. Verkade det som. Ja, men precis, va? Utan att man tar avföringen eller bajset. Och egentligen ska man ha ganska mycket. Men vi tar lite grann här. Och så får man blanda till den så att man kan få in det i en slang. Så att det är därför man gör det, för att det ska kunna bli vätske. Så du kan få upp det antingen underifrån och då får upp det hela vägen upp till så det täcker hela tjocktarmen. Och för att det inte ska bli så äckligt vet jag att ni brukar blanda det med choklad. Nej, det är lite missförstånd. Däremot ser det ut som en chokladmilkshake. Utan det är rent bajs. Precis, det är rent bajs, och de läkarna som gör detta, de har väldigt svårt för chokladmilkshake efteråt. Ja, okej, så kanske så. Sådär, va? Ja.
Så när man väl har mixat till det så här så gäller det att filtrera bort alla fasta partiklar så att du får det som en vätska. Så att det inte stoppar upp. Och sen fyller du en spruta. Mm. Och så har du satt in en slang genom näsan ner i tunntarmen. Du ska få prata på de bilderna vi ska nu visa. Vi kan väl varna de som tycker att såna här är lite läbbiga, såna här bilder. Men det här är ett försök som är precis som Fredrik berättar, fast det är gjort i Holland. Du får berätta här, Fredrik. Ja, så här tar man då fram påsen, som man, eller slangen som man ska sätta upp in genom näsan. Och då bedövar man lite och så sätter man ner slangen i näsan, och anledningen till att man gör det genom näsan och inte i munnen, det är just för att du ska kunna fixera den så den sitter stilla. Man kväljer annars. Ja, och då kan den åka upp. Och sen så blandar man den precis som vi gjorde här, va? Och här vänjer man sig vid det där, för det är ju som, det vet ju alla hur det luktar. Ja. Man vänjer sig, men det är ju det att de här behandlingarna då som man gör idag, så är det vid olika infektionssjukdomar så kan man göra det en gång om man botar patienten. Mm. Medan vid andra typer av behandlingar som till exempel mot metabola syndromet och typ 2-diabetes så visar man att man får en övergående behandlingseffekt som kanske räcker i 6-10 veckor. Och då blir det väl lite motbjudande att göra det här flera gånger om året. Men det är ju revolutionerande forskning det här. Du har jämfört det med, du ska få återkomma och utveckla det, att det är nästan som penicillinets upptäckt. Du har gjort på barn några sådana här transplantationer. Ja, jag har varit med i alla fall och sett. Det är ju ingenting man gör som ett förstahands eller kanske till och med andrahandsval. Men det är riktigt svåra, när man har behandlat och fått en överväxt av ilskna bakterier i tarmen, så kan man i vissa fall pröva det här. Då var, hur gammalt var det barnet som du... Ja, 1,5-2 år. Och hade en svår tarm... Klosteriöverväxt, en typ av ilsken bakterie som då kan ta. Om man behandlar med antibiotika så är den här motståndskraftig mot antibiotika man använder. Då växer den till sig i tarmen och kan orsaka en hel del bekymmer. Och då kan man inte sen använda antibiotika på det barnet kanske med full effekt? Ja, och det finns antibiotika var man kan välja, och det har man ofta försökt med. Men vad händer då? Då tog ni det bakvägen den här gången. Ja. Och det, vad hände med det här barnet? Ja, nu följde jag inte den här flickan som har frågat om under hela tiden, men effekten upplevde jag som ganska god ändå. Mm. Det är ju ingen rolig, det var föräldrarna som hjälpte till. Mm. Det är ju ingen jätteenkel eller rolig uppgift som sagt, men... Det viktiga är, tycker jag, ni söker ju donatorer, bajsdonatorer helt enkelt, och de ska vara av ett alldeles speciellt slag. När ni hittar dem så är de speciella. Ja, det är ju väldigt viktigt att betona att det här är ju inte riskfritt. För att om du överför någon annans avföring så kan du ju också överföra sjukdomsalstrande bakterier helt enkelt. Så du kan ju bli smittad av ett virus eller av en bakterie. Så vad vi försöker sträva efter är att hitta de patienterna, eller rätt sagt individerna, som lämnar blodplasma och då kollas var sjätte vecka egentligen. Och har du varit donator kanske i 5 år så bör du vara ganska frisk, så vitt vi vet. Mm. Men samtidigt ser man att det har kommit den första fallen att folk har försökt göra detta hemma. Ja, för vad man hör då är ju att det är gjort spännande försök som är väldigt hoppingivande och höga förväntningar. Det vill säga att man skulle kunna hjälpa barn och människor med autism, diabetes har vi pratat om, Parkinson hörde jag, och en hel del annat. Och då är det ju kanske rätt desperata människor som söker. Vi hittade en annons, jag köper ditt bajs för 2000 kronor. Och det har ju en del prövat det här. Ja, jag tycker det är väldigt oroväckande. Ja. För mycket av detta är ju bara rent på spekulationer. Mm. Att av de sjukdomar du nämner nu så finns det en vetenskaplig studie med 9 individer. Mm. Och så blir det som i allmänheten och media så blåses det upp någonting väldigt liga. Mm. Så även om det är lovande så är det framförallt vid de här clostridiuminfektionerna som Johan nämnde som man faktiskt har bra bevis på att fungera. Mm. Så att det är väldigt viktigt att betona att vi måste vara väldigt försiktiga. Det bör skötas eller ska skötas inom sjukvården. Mm. Men, ja. Det är väl egentligen samma sak med snälla bakterier som man säger, när probiotika och prebiotika. Det är ett otroligt intressant område det här, men vi vet alldeles för lite vad vi egentligen åstadkommer. För det här är ju framförallt på små barn. De första åren så etableras ju en väldigt rörlig tarmflora ändå, om man får säga. Både virus, bakterier och olika typer av svampar som förmodligen spelar olika roll som vi inte känner till helt. Mm. Och vad vi exakt gör när vi gör det här, det måste man nog kartlägga ännu mycket mer. Mm. Men det är ju ändå hoppingivande, och lyckas man med det här framöver så är det ju revolutionerande. Ja, absolut. Men om man ska göra det här i bred skala så får man nog
leta upp de bakterierna som har de goda effekterna från bajset. Mm. Mm. Så att man då odlar fram dem och säkerställer att de inte är farliga på något sätt. Mm. Så man kan få ett piller istället. Hur många människor görs det här på idag i Sverige? Det är, i Sverige idag så är det precis som Johan säger, det är mer de fallen där ingenting annat hjälper. Mm. Så vi håller nu på att försöka sätta upp en riktig klinisk studie som har godkänts av en etisk kommitté för de här infektionssjukdomarna. Och då är det så, i USA gör man det bakifrån. Mm. Det låter mer logiskt och lite mindre äckligt. Mm. Men då når man inte tunntarmen, sa du till mig. Nej, precis. Och i den här diabetesstudien som man har haft så ser man just att det är en förändring i tunntarmens flora som verkar vara viktig. Mm. För det är allt näringsupptag sker ju i tunntarmen. Mm. Och det är mycket bakterier där också. Du, om man tittar på den där andra sörjan som vi har framför oss här. Ja. Det ska föreställa så mycket bakterier. Är det en vuxen person som har så mycket bakterier i sig? Ja, precis. Och det är, hur mycket är det? Det är 1,5 kilo. Mm. Och det är det som fascinerade mig från början i det här fältet. Mm. Att vi har 10 gånger fler bakterier i kroppen än vi har celler, hur mänskliga celler. Mm. Så det är 90% bakterier och 10% människa. För bakterier i de flesta människors öron, det är något som har förknippat med sjukdom. Mm. Men det finns många bra, viktiga bakterier. Mm. Ja, tvärtom. De flesta är ju faktiskt goda. Mm. Till och med livsnödvändiga för oss. Mm. Alltså bakterierna i tarmen hjälper oss. Mm. De är ju där både för att utveckla hur tarmen ska fungera, för att ta upp och skapa näringsämnen, för att skydda och boosta immunförsvaret. Alltså flertalet bakterier i tarmen är ju snälla. Mm. Och vi behöver dem. Mm. Jag fastnar för en annan sak. Vi pratade ju så mycket här när vi inte är i bild. Och då pratade ni båda om att det finns så många nervtrådar i tarmen. Mm. Det tänker man ju inte heller på. Fler än i ryggmärgen. Mm. Ja, det är det som är så fascinerande, att du har, att tarmen är ett väldigt bortglömt organ. Du har fler hormonproducerande celler i tarmen än du har någon annanstans i kroppen. Du har nästan fler nerver där än någon annanstans i kroppen. Och du får då, hela tarmen fungerar som en eget paket. Så det kan röra sig, tarmen kan röra sig flera timmar efter hjärnan slutat fungera. Mm. Och sen finns det också kopplingen till, med det största immunförsvarsområdet till egentligen samling är också i mag-tarmkanalen. Det är ganska logiskt, för det här vi får i oss det mesta av det vi liksom kommer i kontakt med. Och sen är kopplingen till hjärnan, det är ju det som är spännande också. Det har man inte heller riktigt vetat om tidigare, va? Att det är så kopplat till hjärnan. Ja, det är en studie från Karolinska här för ett par år sedan som visade också att tarmbakterierna kan påverka hur vi uppför oss. Rädsla och hur man, och nu som man ser man att tarmbakterierna även påverkar blod-hjärnbarriären. Mm. Så det är ju väldigt spännande. Precis, och det här gut-brain axis. Det finns också studier som talar för att återigen, vad som är hönan och ägget är oklart, men det finns en koppling också med signaleringen upp till hjärnan för uppkomsten av depressioner och autism. Ja, och såna de psykiska beteende. Sjukdomarna kan också ha sitt ursprung där och man kan påverka det från tarmarna. Det var en bild som fastnade i mig. TV är ju väldigt mycket bilder. Och det är de här små skålarna framför mig här. Vi ska se om vi kan få en närbild på dem. Det här är då avföring och väldigt många människor som jag har frågat i alla fall. Så frågade jag, vilken tror ni är den perfekta avföringen? Och de flesta tror nog den där korven, den är fin och klar så bra. Men det var det inte, utan det var chokladpuddingen här, den konsistensen och det som var inte alls var bra med de där små kluttarna. Är det just därför att tarmen ska, att det är smidigast? Ja, och att du har en bra vätskebalans också. Ja. Så att du ska ju inte vara för uttorkad heller. Mm. Det är ju också intressant att man kan ju påverka allt det här ni talar om väldigt mycket med föda, och det är också ett ganska nytt område. Mm. Mm. Så att det är möjligt att de här två kan samverka, de här transplantationerna och födan. Absolut. Mm. Ja, vad spännande. Vi ska hålla på med det hela veckan. Och nu ska jag visa bilder på någonting som väckte stor uppmärksamhet på sociala medier. Och det var när Bill Gates, miljardären, som försöker att på olika sätt få igång olika vattenprojekt i världen. Här ska ni få se hur han dricker vatten som precis har varit bajs och är renat. Och han ska nu visa att det går att dricka det här vattnet. Mm. Det gjorde det. Vi hörde inte riktigt vad han sa, om det var gott eller inte. Men det var gott, sa han, just det. Och det kanske går att rena det så snabbt. Men ett stort område är det. Tack för att ni kom hit.